faktiskt ingen riktig mässa om man inte hade en utställning direkt i den stora foajén, eller hur? Ja, men det kan jag hålla med. Eller hur? Ja. Och i år så är det fantastiska Niklas och Sasha som har kreerat. Och vi pratade lite innan om hur man liksom, hur gör man när man får det här uppdraget? Nu fick ni lite hållpunkter från Lotta Alvar som hade satt trenderna. Jättebra, fyra olika trender som... Då blev det väldigt lätt för oss att starta. Vi hade tänkt innan vi hade fått det från Lotta på att kring hur vi ville göra något nytt. För tidigare har det varit väldigt mycket rumsliga lösningar och vi ville göra, försöka göra skulpturala exponeringsytor. Mm. Så fick vi de här fyra trenderna av Lotta. Och då föll sig det här ganska snabbt och lätt för oss. Och ni är ju kära i ert projekt. Ni känner också varandra sedan tidigare, eller? Hur funkar det då? Är ni lika? Blir ni osams? Vi är extremt olika. Vi blir osams flera gånger. Och så skrattar vi jättemycket. Och så, när vi har slutat jobba på kvällarna så sms-bombar vi varandra med nya förslag och idéer och to-do-listor. Och sen så vaknar man varje morgon och är jättepeppad. Och sen framåt lunch så vill man slå ihjäl varandra. Och så, så går det så här. Nej, men vi precis som Niklas sa, vi är extremt lika när det kommer till vissa saker och extremt olika när det kommer till andra saker. Men det är svårt att säga på vad vi, för båda är vi, båda gillar vi att freebasea, båda gillar vi att ha liksom lite öppna ramar och inte för liksom. Niklas är kanske lite mer sådär, nej men det löser sig, och jag är lite mer såhär, har du gjort det? Har du ringt, har du fixat den här listan? Jag är lite mer så. Ja men perfekt kombo. Vad är fascinationen eller vad är den roligaste utmaningen med just Formex-mässan? Roligaste utmaningen tycker jag är att det är så oerhört många olika utställare. Alltså det är från den lilla, lilla utställaren som kanske har en produkt till det stora företaget med en jättefin monter och 2000 produkter. Det tycker jag är. Att bara få, precis som Niklas också nämnde, att bara få ihop allting. Och jag är också otroligt stolt för att vi har faktiskt inte jobbat med extern rekvisita whatsoever. Vi har bara använt saker från Formex. Allt är från Formex. Så vi har inte tagit in liksom... Ytan och färgen är liksom extern. Annars har vi valt att bara jobba med Formex. Enbart Formex-saker. Och det känns också, tycker jag, viktigt, och det är också en utmaning. Ja. Ni har ju plockat fram några saker också. Berätta, vad har du har med dina... Ja, men jag har valt två olika saker. Dels det här är ett exempel på liten utställare. Ett kudde som kommer från ett företag som heter Lidby Living. Som producerar sina kuddar i ett litet väveri på Mallorca. Mm. Och bara gör kuddar, jag tror de kanske gör någon bricka eller så också. Och mycket ikat. Men i nya färgställningar. Det tycker jag är liksom folklore på ett nytt fint sätt. Och sen de här som tror jag redan har varit väldigt omtalade men värda att tala om igen, från Plastikana. Gummiskor och stövlar av returplast och hampa. Hampa, det här tror jag är en framtidsprodukt också. Året runt skor egentligen och inte bara en utbildning. Nej, det är väl, det vet jag inte om man har den i tvättstugan eller vad man nu har den. Och Sasha, du har med dig två härliga kuddar. Jag har tagit med mig två stycken kuddar från ett företag som heter Mönsterverket. Och det här tycker jag också liksom säger ganska mycket om vad trenden är, för det här är liksom både grafiskt med rutor och det är organiskt och det är mycket färg och jag gillar det här, jag blir glad av det här. Jag håller verkligen med. Jag tycker de har lyckats jättebra. Och det känns också det här lite... är också en förflyttning av mönsterbilden tycker jag, som de gör jätteduktigt. Mm, jag tycker också det känns lite så här etno, för det är lite afrikanskt och det känns lite sådär. Och det tycker jag ligger i tiden jättemycket. Mm. Du blir glad av det här. Jag blir glad av det här, gillar det här. Och vi blir glada av det ni har skapat här på Formex. Ja, vad kul. Tack snälla. Tack själv. Tack så mycket.